Hej, jag heter Göran. Jag har alltid varit teknikintresserad och tyckt om att bygga grejer själv. Eftersom jag cyklar, mer än 10 år sedan jag sålde min bil. Tänkte jag skulle behöva någonting lite annorlunda. Så att jag lyckades hitta en kille som sålde ritningar i Kanada. Och så valde jag att bygga en trehjulig cykel. Det är en annorlunda upplevelse att cykla på en trehjulig cykel. Man ser så mycket mer. Man sitter bakåtlutad och ser mycket av himlen och världen. Ja, men förutom att jag tycker om att bygga saker så har jag även haft ett djupt intresse för musik. Jag har spelat gitarr sedan jag var 11-12 år. Fick min första gitarr. Ja, men känslan man får när man spelar musik är alltså man får som en varm känsla. Och det blir ändå bättre om man spelar inför andra och ser att de tycker om det. Det går nästan inte att jämföra med någonting annat. Allting annat försvinner. Man hamnar liksom i stunden. Man blir glad av det.